Hur bidrar forskningen till samhällets utveckling? Hur ser regeringen på forskningens roll idag? Och hur mäts lärosäten och forskningens kvalitet? Det är några av frågorna som diskuteras i regeringens forsknings- och innovationsproposition. Den anger forskningspolitikens riktning under de kommande 4 åren. Regeringens målsättning är att Sverige ska vara ett av världens främsta forsknings- och innovationsnationer. Varmt välkomna till SNS. Mitt namn är Mikael Witteblad. Jag är chef för SNS forskningsprogram och även dagens samtalsledare. Vi är väldigt glada att vi har Matilda Ernkrans som är minister för högre utbildning och forskning som gäst hos oss idag. Matilda ska alldeles strax presentera huvuddragen i forskningspropositionen. Propositionen presenteras den 17 december förra året. Deltar i dagens samtal gör även Vibeke Oppheim, Erik Renström och Hans Ellegren. Varmt välkomna till er tre. Jag kommer att presentera er lite mer ingående när ni kommer in i samtalet lite senare. Vi ser också såklart att ni som deltar i publiken är aktiva och ställer frågor. Om ni vill ställa en skriftlig fråga kan ni göra det genom att använda vårt Q&A. Så kommer jag att fånga upp frågan och ta den vidare. Om ni vill ställa en muntlig fråga så kan ni göra det genom att använda raise hand-funktionen som finns längst ner i bild. Om du då får ordet så kommer vi att be dig att aktivera ditt ljud. Med det sagt skulle jag vilja ge ordet till dig Matilda. Varsågod. Tack så jättemycket och tack för inbjudan att få vara med en stund här på det här spännande seminariet där vi ska ha fokus på forskning och innovation. Jag tänkte att jag skulle försöka berätta en liten stund om huvuddragen i forskningsinnovationspropositionen Forskning, frihet, framtid, kunskap och innovation för Sverige. Och jag gör det genom att dela ett antal bilder så jag hoppas att ni får en god bild av det som jag försöker presentera. Då ska vi se. Där har vi den. Forskning, frihet, framtid, kunskap och innovation för Sverige. Det är ju så, det går ju inte att säga någonting annat än att den här pågående pandemin som vi har att hantera i Sverige och i världen, den prövar oss. Men den har ju också med all tydlighet visat vikten av forskning och innovation och ny kunskap för att hantera den här krisen men också för att möta kommande kriser. Det är genom forskning och samarbete, samverkan som vaccin, medicinteknik, läkemedel och annat nu produceras i en mycket snabb takt och det är ju vad vi behöver för att vi ska kunna se hur vi kan leva vårt liv också efter denna pandemi. Men det är också andra utmaningar som vi behöver ta oss an med ny kunskap. Klimatkrisen, där ny teknik och kunskap krävs för att vi ska kunna ställa om vårt samhälle utan att någon hamnar efter. Forskningspolitiska propositioner har ju lämnats från regeringen till riksdagen ända sedan 80-talet. Och som sades här, den här stakar ut politiken för de kommande 4 åren. Det här är ett gediget arbete. Och jag vill nog ändå hävda att jag tycker att högre utbildning och forskning mår bra i mitten på svensk politik. Det här påbörjades ju av regeringen när vi tillträdde. Hundratals inspel har inkommit också ifrån er, många av er som är närvarande här. Statsministerns innovationsråd har varit inblandat i den här propositionen. Den forskningsberedning som jag hade möjlighet att tillsätta med forskare och experter har varit väldigt viktiga också för strategiska avvägningar. Hela regeringskansliet är nästan inblandad i en forsknings- och innovationsproposition för den berör ju verkligen stora delar av vårt samhälle. Och som sagt, den här är lagd till Sveriges riksdag i mitten på svensk politik i samarbete, mycket gott samarbete med Centern och Liberalerna. Svensk forskning och innovation är framgångsrik och det är en position som vi ska försvara. De totala offentliga och privata satsningarna i Sverige är stora jämfört med många andra länder, 3,4% av BNP. Det svenska näringslivets satsningar på FoU är väldigt viktiga och har kontinuerligt ökat sedan 2010-talet. Vi producerar högkvalitativ forskning inom många fält, har flera världsledande universitet och det tål väl att upprepa att vi gång på gång kontinuerligt blir utsedda till att vara världsledande också inom innovation.
Men det är klart att vi vet att det kan gå snabbt att hamna efter. Och därför behövs ju fortsatta satsningar på forskning, innovation och utbildning. Det krävs fortsatt samverkan mellan små företag, stora företag, näringsliv, akademi, civilsamhälle. För att vi ska kunna fortsätta att vara ett land som konkurrerar med kunskap och kompetens. Av den anledningen så gör vi ju nu en miljardsatsning på svensk forskning och innovation de kommande åren. 13,6 miljarder över 4 år nya pengar till forskning och innovation. Och som ni ser här så innehåller ju den här propositionen en mycket snabb ökning redan i år. 9 gånger mer första året jämfört med den förra propositionen. Och vi fortsätter nivåhöjningen genom den här 4-årsperioden. Så vi är uppe i nästan, ja, 3,5, nästan 4 miljarder i slutet av den här 4-årsperioden. Så det är ju en nivåhöjning om 10% faktiskt. Och det är jag väldigt stolt och glad över. Anledningen till att vi ligger tungt redan första året, det är ju för att pandemin påverkar oss. Och vi vet att näringslivet kan ha svårt att investera riktigt lika mycket i forskning och innovation på grund av pandemin. Och därför känner vi och tar ett ansvar för att upprätthålla svensk forskning och innovation under den här tiden. Propositionen är ju inriktad på att möta 5 breda samhällsutmaningar samtidigt som den också stärker den fria forskningen via ökade forskningsresurser i stort. Det här är samhällsutmaningarna. Det är ju utmaningar som sagt, forskningspolitik är ju långsiktig verksamhet. Så att det här är ju utmaningar som vi tar vid tidigare forskningspolitiska propositioner. Men det är också utmaningar som inte bara vi möter utan stora delar av världen. Kan man följa till exempel OECD har ju identifierat samhällsutmaningar ungefär på liknande sätt. Men här är de: klimat och miljö, hälsa och välfärd, digitalisering, demokratiskt starkt samhälle, kompetensförsörjning och arbetsliv. Och jag tänkte jag skulle säga någonting kort om varje samhällsutmaning. Klimat och miljö. Sverige ska gå före i klimatomställningen. Vi ska bli ett fossilfritt välfärdsland och vi ska klara det utan att någon lämnas efter. Det kommer kräva ny kunskap, nya teknik, genombrott och ny forskning. Jag är väldigt glad över att vi gör en stor förstärkning av det befintliga nationella forskningsprogrammet om klimat. Så det blir det största nationella forskningsprogrammet som vi har. Men också att vi här klarar av att initiera nya nationella forskningsprogram om hav och vatten. Alltså dricksvatten är ju en hotad livsnödvändig med hotad resurs. Och överhuvudtaget hav och vatten och hur det samspelar inte minst med alla andra samhällsutmaningar som vi möter med. Det här är viktigt, ett viktigt forskningsprogram som nu kommer på plats. Vi gör satsningar när det gäller rymddata, inte minst riktat mot miljö- och klimatforskning. Vi gör förstärkningar av de nationella forskningsprogram som finns för hållbart samhällsbyggande. Här ligger också en landsbygdssatsning, men också en fortsatt satsning när det gäller livsmedel. Och här utvecklar vi också nya forskningspengar och resurser till att utveckla den gröna och blå biobaserade ekonomin. Till detta naturligtvis innovationssatsningar för näringslivets klimatomställning inom ramen för samverkansprogrammen. Hälsa och välfärd har ju verkligen hamnat i fokus, har varit i fokus tidigare, ännu mer i fokus nu. Inte minst, vi vet ju att dagens sjukvård vilar på gårdagens forskning och den forskning som bedrivs idag kommer att leda till framtidens behandlingar. Coronapandemin prövar vårt samhälle. Känns väldigt bra och självklart att nu kunna introducera ett nytt nationellt forskningsprogram om virus och pandemier. Vi gör ju specifika satsningar. Vi inledde ju redan förra året där vi plockade fram 100 miljoner till en satsning om virus och pandemier snabbt under förra året. Vi gör också ytterligare satsningar på det här området i år med 100 miljoner för vaccinuppföljning och 50 miljoner för långtidscovid. Men det här är ju ett nationellt forskningsprogram som ska vara brett och ta sig an också att vi ska ha en bättre beredskap också för framtiden. Som sagt, vi gör stora satsningar fortsatta när det gäller life science och labbkapacitet. Men också viktiga satsningar som handlar om prevention och folkhälsa. Och vi etablerar ett nytt nationellt forskningsprogram för att motverka psykisk ohälsa. Och det här
har ju varit viktigt sedan tidigare, men också pandemin och det vi går igenom nu sätter väl ytterligare fingret på hur viktigt det är att fortsätta att jobba med detta. Detsamma gäller väl också primärvård och äldreforskning som jag är väldigt glad över att vi kan presentera här. Digitalisering har väl också hamnat i fokus och accelererat under pandemin. Vi har ju gjort stora digitala språng som jag hoppas att vi kommer fortsätta att kunna använda oss av när vi har tagit oss igenom pandemin. Men vi vet ju också att digitaliseringen kommer ju påverka både samhälle, ekonomi, arbetsliv och teknik. Här görs satsningar på utveckling och tillämpning av den digitala tekniken, bland annat artificiell intelligens. Vi gör satsningar på information och cybersäkerhet, allt mer i fokus. Och vi lägger fram ett nytt nationellt forskningsprogram om hur digitaliseringen påverkar samhället. Det kan ju handla om människors delaktighet, trygghet, jämställdhet bland annat som är viktigt. Vi ska ju ta vara på digitaliseringens möjligheter, men vi måste också ha mer kunskap om det som kan vara utmaningarna med digitaliseringen. Den fjärde samhällsutmaningen, ett demokratiskt och starkt samhälle. Ja, det enklaste man kan säga här är ju att Sverige ska vara ett tryggt land. Det bygger oss starkare. Vi behöver mer kunskap om brottslighet och om segregation, och därför lägger vi fram ett nytt nationellt forskningsprogram om brottslighet och ett nytt nationellt program om segregation. Här lägger vi också in det som jag var övertygad om redan innan och har arbetat mycket aktivt med att vi ska stärka upp i Sverige, nämligen att vi ska värna den akademiska friheten. Forskningens frihet finns ju redan lagskyddad och också i grundlag. Men vi har ingen princip om att vi också ska värna den akademiska friheten. Det har vi nu lagt ett lagförslag i den här propositionen till Sveriges riksdag som jag hoppas kommer kunna hanteras i riksdagen här. Hela propositionen ska ju debatteras och beslutas i början på april. Det här var viktigt redan innan. Vi har ju sett att den akademiska friheten på olika delar av världen faktiskt ifrågasätts och hotas. Och inte minst har vi ju tyvärr sett både forskning och forskare som har fått utstått både hot och hat, och det är ju helt oacceptabelt. En lagändring kommer inte lösa allt detta, men det är en tydlig signal om att vi stärker upp och värnar den akademiska friheten både i utbildning och forskning. Vi gör också speciella satsningar exempelvis på den konstnärliga forskningen, och det är en viktig del att väsentlig del av det demokratiska samtalet. Det här handlar ju om att debattera, ifrågasätta och gestalta komplexa frågor, så det känns mycket bra att vi kan göra det. För det femte, samhällsutmaningen, kompetensförsörjning och arbetsliv, kunskapsuppbyggnad och livslångt lärande är ju också sånt som ni har tagit upp i era inspel. Behovet av livslångt lärande, vidareutbildning och ökar ju i vårt samhälle. Och det är viktigt att de här möjligheterna finns i hela landet. Vi gör en lagändring som förtydligar lärosätenas ansvar för det livslånga lärandet. Jag är övertygad om och arbetar för att den högre utbildningen ska kunna ta en starkare roll när det gäller det livslånga lärandet. Man ska kunna återkomma också till akademin genom livet. Vi gör ytterligare insatser när det gäller att stärka kompetensförsörjningen av exempelvis lärare och sjuksköterskelegitimationsyrken, där vi nu ska sätta mål för hur många som examineras på de här utbildningarna. Självklart ska vi ha en utbildning av hög kvalitet, så måste vi också ha fler lärare, disputerade lärare här. Och därför förstärker vi den nuvarande satsningen om forskarskolor för lärare på högskolan, och vi gör en ny forskarskola för lärare på hälso- och sjukvårdsutbildningen. Och jobba vidare med det som är praktiknära forskning, där vi som vi permanentar, och vi förstärker också arbetslivsforskningen. Samverkan, viktig del av Sveriges konkurrenskraft, och vi måste upprätthålla vår tradition av samverkan, ett av Sveriges styrkor, med hela samhället till nytta. Vi behöver ett starkare europeiskt samarbete. Här tycker jag ändå att forskningssamarbetet har visat genom pandemin att vi klarar av att samarbeta, och det ska vi bygga vidare på. Det kanske kan vara till och med det samarbete som vi behöver när
när andra delar är mer utmanande under pandemin, ibland kan jag känna att det går en del saker som har tagit väldigt, väldigt lång tid att bygga upp i samarbete kan snabbt raseras. Men det här gäller ju inte forskningssamarbetet. Här har det funkat oerhört bra. Vi ska stärka det och vi kommer återkomma med en strategi för det svenska deltagandet i Horisont Europa under 2021. Vi plockar upp en del av det som vi har underlag när det gäller internationaliseringen. Vi gör en ändring i högskolelagen där vi trycker ytterligare på hållbar utveckling. Men vi lägger också fram förslag om en plattform för lärosäten och berörda myndigheter som man har önskat och som vi nu genomför. Och vi gör en rad satsningar på den stärkta innovationskraften. Jag ska alldeles strax avrunda, men det är ju alldeles självklart att vi fortsätter att jobba med jämställdhet och trygga villkor. Våra universitet och högskolor är ju faktiskt den största statliga sektorn sett till antal anställda. Det är rimligt att vi har goda och bra villkor och trygga villkor inom det här området. Dessutom så är det här frågan jämställdhet och trygga villkor är absolut avgörande om vi ska kunna ta tillvara både mäns och kvinnors kompetens, bygga kvalitet och konkurrenskraft när det gäller vår forskning och utbildning. Så här jobbar vi vidare med ett antal olika insatser. Som sagt, jag ska avrunda med att säga några ord om stärkt forskning i hela landet. Lärosätenas anslag för forskning och utbildning på forskarnivå är ju faktiskt grundfinansieringen för svensk forskning. Och vi gör en stark satsning på forskningsanslagarna vid lärosätena i hela landet. Det är alltså 9 miljoner kronor i nivåhöjning som fördelas över hela landet. Och vi gör en särskild satsning nu detta år på 500 miljoner kronor till de strategiska forskningsanslagen till våra lärosäten. Och de 500 miljonerna är fördelade i regleringsbrev. Och det är ju ett sätt att bidra till inte minst de lärosäten som har haft mycket extern finansiering och som kanske drabbas lite hårt här under pandemin, att man ska kunna bidra till att upprätthålla forskning under detta året. Vi höjer basresursen till lärosätena från 12 000 kronor till 17 500 kronor per student. Det här är viktigt och motiverad mot bakgrund av den utbyggnad som görs av utbildningen och fortsätter att göras, att man också kan koppla på forskningsanknytningen. Vi introducerar en ny modell att fördela vissa medel utifrån kvalitet från 2023, som vi ska fortsätta utveckla, men alltså basresursen kommer att behållas, men det som har varit indikatorer ska vi nu ersätta med en kvalitetsaspekt som handlar om att lärosätena ska kunna identifiera profilområden där man har en stark kvalitet i sin forskning och där inte minst forskningsråden ska sakkunniggranska och bidra till underlag för hur det här ska fördelas. Vi har precis gett ut uppdraget till Vetenskapsrådet och forskningsfinansiärerna som ska tillsammans i samarbete med lärosätena inkomma med ett underlag till regeringen hur vi ska fastställa det här från 2023. Och vi inrättar ett nytt universitet. Mälardalens högskola blir Mälardalens universitet 2022. Och det här är en strategisk forskningssatsning som syftar till att stärka hela vårt land som forskningsnation. Det är en viktig framtidssatsning. Redan idag har Mälardalens högskola är framstående bland landets högskolor med en mycket väl utvecklad samverkan med näringsliv, stora företag inom industrin i regionen och offentlig sektorn. De är starka på forskningssidan och de har visat att de redan nu kan attrahera mycket externa forskningsmedel. Så det är väl underbyggt att Mälardalens högskola ska kunna bli Mälardalens universitet 2022. Naturligtvis med fokus på kvalitet och att stärka Sverige som forskningsnation. Och med det så avrundar jag med att säga vi miljardsatsar på svensk forskning och innovation för att stärka Sverige. Tack! Tusen tack, Matilda.
Jätteintressant presentation. Vi har redan fått in 4 frågor här, så att det är väldigt kul att ni är så aktiva i publiken. En fråga från Bo Sundqvist som undrar vad ministern menar med fri forskning. Räknas där in även riktad och strategisk forskning? Om man, som många i universitetsvärlden med fri forskning, avser fri grundforskning, så är satsningen mycket mer blygsam, menar han på. Har du någon kommentar till det? Ja, nej men dels så gör vi ju faktiskt, vilket inte har funnits sedan tidigare, vi gör satsningar till vetenskapsrådet när det gäller fri forskning. Men sen gör vi också satsningar på till exempel Excellenscentrum, vi gör satsningar på HUMSAM. Och som sagt, det som är de strategiska forskningsanslagen ut till våra universitet och högskolor är ju just strategiska forskningsanslag som våra lärosäten själv kan bestämma över hur man ska använda. Så det är så som jag ville kommentera det helt enkelt. Magnus Persson har en annan fråga. Han undrar, han skriver så här: demokrati är inte bara trygghet. Gärna några ord om forskningsinsatser kopplade till grundläggande demokratiska värderingar, media, partiernas roll, samhällets institutioner etc. Om jag förstår frågan rätt så alltså, jag är väldigt glad över, inte minst med den senaste utvecklingen som vi ser när det gäller hur forskare angrips, hotas och hatas, vilket jag inte tycker ska förekomma, utan forskningen ska vara fri, man ska kunna få sprida sin kunskap, vi ska kunna söka mer kunskap också inom kontroversiella områden. Det ska debatteras och vara högt i tak, men det ska inte hotas och hatas. Det gör att jag är väldigt glad över att vi i propositionen är tydliga med att akademin är ett värn för demokratin. Det här är viktiga kärnvärden som är viktiga i vårt demokratiska samhälle, och det ska man också se det som. Och som sagt, vi gör nu, har nu lagt fram ett lagförslag till Sveriges riksdag där vi nu värnar den akademiska friheten. Det gäller både utbildning och forskning, även om forskningen redan är skyddad. Sen så måste jag ändå säga att vi får ju inte vara naiva. Alltså också akademin är ju en del av det övriga samhället och kommer att påverkas av hur samhället utvecklas. Så det är klart att det är väl sånt som är man... Jag menar, lagar, både lagar och grundlagar kan ju komma att ändras beroende på hur en riksdag eller hur en regering ser ut. Men det får väl var och en av oss ta ansvar för när vi vart fjärde år bestämmer oss för hur vi ska lägga vår röst. Tusen tack. Det har kommit frågor, en liknande fråga från Tommy Dahlén och Ann-Katrin Bäcklund som båda är inne på det här nya lagstödet kring akademisk frihet och om det är så klokt att införa det här begreppet värdegrund. Det var också något som diskuterades på DN Debatt förra veckan. Har du några reflektioner kring det? Ja, vi inför inte något begrepp om värdegrund. Utan det regeringen föreslår till riksdagen är en lag där vi stärker och värnar den akademiska friheten. Det är så lagförslaget är utformat, det nya till Sveriges riksdag. När det gäller värdegrund så är det ju faktiskt så att det här är ju ingenting nytt, och jag är kanske lite förvånad över att det är så okänt i den akademiska världen. Men det här är ju det som redan gäller och finns med i en annan del av propositionen. Det finns många delar i propositionen där vi beskriver hur saker och ting är. Och det här är en sån där vi beskriver hur saker och ting är. Nämligen att som jag sa, det är en stor statlig sektor inom universitet och högskolor. Här är det så att alla statliga anställda omfattas. Det är Statskontoret som har identifierat detta och har hänvisningar till det som är regeringsformen, alltså vår grundlag. Och det är ganska enkla saker: demokrati, legalitet, fri åsiktsbildning. Det här är så som det fungerar idag. Det är ingenting nytt. Det är bara en hänvisning till hur det är. Precis som vi har hänvisningar till att lagen om etikprövning gäller och god forskningssed gäller. Så att, nej men jag är väldigt, väldigt glad över att vi kan gå fram i den nya lagen om akademisk frihet. Och det andra är bara en beskrivning av hur det är.
Och det, som sagt, det finns många delar i propositionen där man beskriver hur saker och ting är. Ja, så inget nytt under solen där. En annan fråga från Katarina Nordqvist på Formas som undrar så här. Profilområden, hur stor procentuell andel av basanslagen kommer dessa att utgöra framöver? Vad är er intention? Ja, vi, alltså som sagt, det här ska börja gälla från 2023. Vi har precis gett ut uppdraget till Vetenskapsrådet och forskningsfinansieringen där det också formar sig med att återkomma med underlag omkring detta. Vi har ju inte, alltså vi har bedömt att det är liksom inte helt klart så ska jag säga, men vi har väl bedömt att kanske 500 miljoner eller någonting sånt är vad vi ska tänker oss att ska kunna fördelas utifrån detta. Som sagt, basresursen ska ju vara kvar och det bygger ju på det som slogs fast 2008 med antal helårsstudenter och så vidare. Men det som handlar om kvaliteten vill vi här utveckla så att man får möjlighet till mer av profilering. Och vi har ju tagit en del inspiration till exempel ifrån Finland som har jobbat mycket med detta, även om vi har anpassat det till svenska förhållanden. Jag stannar där. Jättemånga frågor här. Det är väldigt roligt tycker jag. En fråga från Anna-Karin Vindham som undrar hur du ser på möjliga konfliktytor mellan jämställdhetsintegrering och akademisk frihet. Det första jag ska säga att jämställdhetsintegreringen känns väldigt, väldigt väl förankrad i högskolevärlden. Jag har själv haft det uppe ett antal gånger. Jag har ju mycket, träffar ju ofta numera digitalt rektorerna på lärosätena. Det finns en väldigt stark uppställning om att jämställdhetsintegreringens uppdraget ville man ha kvar. Man tyckte man hade satt igång processer som man också vill fortsätta att jobba med. Jämställdhet är en del i att stärka kvaliteten av svensk forskning. Så det tycker jag står för sig själv. Att vi nu skriver in att vi ska värna den akademiska friheten. Ja, det är ju en princip som vi skriver in. Och det här kommer ju också lärosätena att få ta ansvar för. Hur man upprätthåller denna akademiska frihet. Men i grunden måste jag ändå säga att jag, som sagt, jag var övertygad om också tidigare att det här var ett klokt och bra förslag. Men jag tycker ju att den utveckling som vi ser här i Sverige men också i världen understryker verkligen vikten av att vi får det här på plats. Jag ska säga, men vi kan väl bara liksom själva... Vi vet ju hur det kan se ut. Vi har ju ett stort land i väst som nu precis har bytt regim. Men den tidigare administrationen där, jag tror att de halverade anslaget till det som var liksom motsvarande vårt naturvårdsverk. Och det var ju inte bara så att man inte hade underlag, vetenskapligt underlag för de beslut man skulle ta, utan man aktivt gick ut och sa att man inte ska lita på forskning och vetenskap. Det där tycker jag är jag tycker att det där är en oroande utveckling. Vi har ju också i närmare oss än så länder där man har pekat ut vissa vetenskapliga discipliner som man inte får forska på universitet. Jag själv får ta emot skriftliga frågor från Sverigedemokraterna där man ifrågasätter genusvetenskapen. Och vi har ju bara på senare tid så har vi ju Moderaternas utbildningspolitiska talesperson som aktivt har skrivit till ett av våra universitet och ifrågasatt en kurs som handlar om hur marknadsstyrningen av vår skola påverkas. Jag tycker inte att politiken ska vara där. Jag tycker att det är klåfingrigt. Jag tycker att det ska vara självständighet, en akademisk frihet och forskningsfrihet. Det är viktigare än någonsin att vi faktiskt står upp för det. Nu blev det ett långt svar. Ni hör, jag gick igång lite på det här. Men ja, tack. Jag stannar där. Ja. Tack. Vi hinner med en fråga till och så får vi ta de övriga frågorna under panelsamtalet här. Men vi har fått en fråga från Fredrik Sjöholm, VD IFN, som undrar om du kan kommentera på en eventuell målkonflikt mellan å ena sidan att vilja ha undervisning och forskning på hög internationell nivå och å andra sidan ha stora satsningar på till exempel Mälardalens högskola och liknande lärosäten som enligt alla mätningar ligger långt ifrån hög internationell nivå.
Nej, men jag står för, och den här propositionen som är lagd i mitten på svensk politik, det här är en forskningspolitik som står för både bredd och djup. Men däremot så är jag, vill jag vara väldigt, väldigt tydlig med att vi ska ha hög forskningskvalitet oavsett. Men däremot så ska vi ha både utbildning och forskning i hela landet av hög kvalitet. Vi behöver vara väldigt, väldigt rädda om både kanske starka, tunga forskningsmiljöer som har funnits under lång, lång tid vid våra äldre universitet. Men också se potentialen i hur vi kan fortsätta att utveckla vårt land, inte minst när det gäller kompetensförsörjningen, men också att attrahera ny forskning. För det är det som är spännande med Mälardalens högskola, att man har kunnat attrahera så pass mycket extern finansiering från näringslivet runt omkring där, för att utveckla mer och ny kunskap som kan stärka Sverige. Så att, nej men, jag står för, och det här är en proposition som står för både bredd och djup. Jag tycker att det har tjänat Sverige väl och kommer att fortsätta tjäna Sverige väl. Tusen tack. Vi ska alldeles strax släppa in Vibeke. Jag vill bara följa upp det här, för det är ju en fråga som du betonar under din presentation också, att som en strategiskt viktig del i utvecklingen av forskningspolitiken, det här med ett nytt universitet. Det var ju också ett vallöfte från Socialdemokraterna 2018. Stefan Löfven besökte Mälardalens högskola i september 2018 och motiverade då det här delvis med att det var att det blir en ännu större utvecklingskraft i samarbete med industrin, och även då att det kommer att öka på drivkraften i utvecklingen i den här regionen. Så min fråga är just, är industripolitik och regionalpolitik också viktiga aspekter när nya universitet ska utses? Men vi utser ju nya universitet egentligen utifrån två kriterier. Dels det statsfinansiella läget, nämligen att vi har pengar, att vi har råd att bygga inrätta ett nytt universitet. För det betyder ju per definition att man får ett mer forskningsanslag, för man får bredare forskning. Men sen också en forskningspolitisk strategisk övervägande. Om det här är någonting som vi anser stärker Sverige som forskningsnation, och det har vi bedömt i mitten på svensk politik, regeringen som består av socialdemokrater och miljöpartister och Centerpartiet och Liberalerna, att det här kommer att stärka hela Sverige som forskningsnation. Men det är klart att när man ska bedöma det här så är det ju naturligtvis viktigt, det är ju viktigt, den samverkan som högskolan har visat att man har med näringslivet och det offentliga samhället. Men vi ska ju också komma ihåg att man har ju redan forskning i breda områden där kvaliteten är säkerställd. Så det får väl bli svaret på frågan. Sen är vi också överens i den här propositionen att vi ska ta fram kriterier för framtiden, det kommer fortfarande vara regeringen som avgör om man har möjlighet att inrätta något nytt universitet, och det har ju att göra med att pengarna ska ju fram bland annat, men där vi ska ha kriterier, det fanns ju kriterier, men de togs ju bort någon gång på 2008, 2009 eller någonting sånt. Så det ska vi arbeta fram tillsammans. Men jag vill vara väldigt tydlig. Det är statsfinansiellt och det är ett forskningspolitiskt strategiskt avgörande som vi har gjort i mitten på svensk politik om att Mälardalens högskola kan bli universitet. Nu blir jag lång. Jag ska bara avsluta med att säga att jag vill ändå säga att jag tycker att mångfalden i vårt högskolelandskap är någonting som vi ska vara rädda om. Jag tycker att det är en styrka att vi har äldre universitet, stora universitet, mindre universitet, nyare universitet, mindre högskolor, större högskolor över hela vårt land med lite olika inriktningar och lite olika profil, storlek och så vidare. Jag tror att det är ett framgångskoncept som vi ska vara rädda om det är så att vi ska dels klara av att utbilda och bedriva forskning i hela landet som är bra för svensk utvecklingskraft, men också för att kunna möta individer som har kapacitet och vill fortsätta utbilda sig inom akademin, att man ska kunna ha tillgång till det i hela landet. Det tror jag bygger individen och samhället starkare. Men just att det saknas kriterier, att regeringen nu vill införa det för när man ska bli ett universitet. Om jag förstår dig rätt, så de kriterierna som ni har gått på nu då är att det finns ett statsfinansiellt utrymme
att finns det andra kriterier som ni har gått på när ni har inrättat eller vill inrätta ett nytt universitet? Nej, men alltså det fanns kriterier som avskaffades, och när de avskaffades så bestämdes att det man skulle gå efter var statsfinansiellt läge och forskningspolitiska avvägningar, strategiska forskningspolitiska avvägningar. Och det är de två som regeringen tillsammans med Centern och Liberalerna har använt sig av när vi nu har kommit fram till att vi tycker att Mälardalens högskola ska kunna bli Mälardalens universitet. Så statsfinansiellt, ja, vi har råd med detta. Och strategiskt forskningspolitiskt, det här kommer stärka Sverige som forskningsnation. Vi kan bygga Sverige starkare med att utveckla Mälardalens högskola till universitet. Så det är de två kriterierna som vi har gått på, och det var också det som man pekade ut skulle vara underlag för hur regeringen tar beslut om universitet, när de här tidigare kriterierna som jag faktiskt inte, ja, som det är ju ganska lång tid tillbaka sedan de togs bort. Men sen är vi också överens om att vi behöver sätta oss ner och fundera på, ja, men ska vi komplettera det här med något ytterligare? Är det här tillräckligt? Är det mer som vi vill titta på, helt enkelt? Mm. Men det är inte så att det inte finns, liksom, inte finns kriterier, utan det här är de avvägningar som det som gäller är det som vi har lutat oss emot, helt enkelt. Superkort, Matilda, innan vi släpper den frågan helt. Så Universitetskanslerämbetet, UKÄ, gjorde en granskning av Mälardalens högskola för 2 år sedan, där det sammantagna omdömet var att de inte fick godkänt i det interna kvalitetssäkringsarbetet. Hur har det påverkat? Ni skriver att ni ska återkomma kring ett definitivt beslut i budgetpropositionen kring det här. Ja. Tankar nej, men kring det? Ja, nej, men dels så tar ju regeringen in ett underlag, både från Mälardalens högskola, om vad man har vidtagit för åtgärder för att åtgärda detta. Och också UKÄ tar vi in ett speciellt underlag där de också får titta på kvaliteten. Men det här är, för det går inte att, alltså, så att det här är naturligtvis någonting som vi tar hänsyn till. Men däremot så känner jag mig ju väldigt, jag känner mig trygg med att vi också har andra utvärderingar av Mälardalens högskola, som forskningsbarometern till exempel, som visar på väldigt hög kvalitet i den forskning som bedrivs på högskolan. Men det är klart att det här är ett viktigt beslut, och det är klart att vi också ska säkerställa att det är ett beslut som genomförs med en upprätthållen och garanterad kvalitet i sin helhet. Kan det påverka beslutet att utnämna dem till universitet? Granskning från UKÄ. UKÄ har fått uppdrag att återkomma till regeringen om hur Mälardalens högskola jobbar med kvaliteten. Mälardalens högskola har också fått ett uppdrag att återkomma till regeringen. Det här är ju en del i underlaget, men att högskolan ska bli universitet, det är vi överens om 2022. Och det här handlar om att när de blir universitet så ska man också bli det utan några som helst tvivel om att det är med allra högsta kvalitet. Tusen tack för nu, får jag säga då. Och du kommer tillbaka här om en stund, och det finns fler frågor till Matilda. Jag skulle vilja hälsa välkommen till Vibeke Oppheim, som är vd för Nordisk institut för studier av innovation, forskning och utveckling, NIFU, som är baserat i Oslo. NIFU är då ett institut som har nationellt ansvar också för produktion, analys och förmedling av statistik och indikatorer om det samlade norska forsknings- och innovationssystemet. Varmt välkommen, Vibeke. Ja, tusen tack för invitation till att delta här idag. Och för ett center som NIFU som har forskningspolitik som fagfält, så är det en stor glädje att få delta i diskussionen knyttet till den svenska regeringens forsknings- och innovationsproposition. NIFU är ett nordisk forskningsinstitut. Vi håller till i Oslo, och jag hoppas att ni förstår mig, även om jag snackar en lite annan dialekt. Så idag tänkte jag då si litt om forskningspolitikk i Norden, FoU-finansiering, faglige prioriteringer og satsinger, samt litt om 3 forskningspolitiske tema og diskusjoner som også dekkes i proposisjonen. Jeg skal vise litt tall og statistikk, referere til noen rapporter,
och forskningsresultater, så vill också denna presentation delas med i efterkant så att intresserade kan klicka sig in på referenser och kilder och läsa vidare. Illustrationerna som ni vill se underveis är hämtade från bladet Forskningspolitik som utges av NIFU. Allra först lite om hur föregår forskningen. Det är ju som känt flera forskningsutförande sektorer i våra land, men det är också betydliga skillnader mellan de nordiska länderna. Och för att säga någon skillnad mellan Norge och Sverige, i Norge är ju kännetecknet av en stor institutsektor, en också en relativt stor UH universitet högskolesektor och en stor statlig sektor. Däremot en relativt liten lite FoU i företagssektorn eller i näringslivet. Sverige däremot har en liten institutsektor men har en stor företagssektor. Och hur finansieras forskning? Ett kännetecken ved Sverige är ju de privata källorna till finansiering av forskning. Det är stiftelser, Riksbankens jubileumsfond och flera andra. Detta har vi mindre av i Norge. Nu läser jag propositionen så att detta har ändrat sig som följe av coronapandemin och att någon av tiltaken i propositionen måste ses i ljus av de ekonomiska effekterna av den pågående pandemin. En annan skillnad är hur forskning finansieras över statsbudgetet. I Norge har vi finansiering av ett statsbudget i form av ettårig budget. I Sverige har det alltså fleråriga eller fyraårig budget. Så det tror jag det norska forskningsrådet är lite missunnelig på. Så fördelas en god del resurser genom utlysningar och värderingsprocesser i forskningsrådet. I Norge har vi då ett samlat forskningsråd som ju är annorlunda än det vi har i Sverige. I propositionen så är det också ett kapitel om trender i FoU-aktivitet och utveckling över tid. Och jag tänkte också skulle visa lite om utveckling. Denna figuren är hämtad från indikatorrapporten. Det är en mycket brukt kilde till information om det norska och internationella FoU-systemet, hvor NIFU har redaktöransvar för den digitala rapporten. Här ser vi situationen i 1999. Og det er et av de første årene vi har data om, og vi ser jo at Sverige allerede for over 20 år siden lå høyt både i forskertetthet og bruttonasjonalprodukt som brukes til forskning. Klikker vi oss raskt videre, så ser vi utvikling i en femårsperiode. Her har vi kommet til 2009, og økningen i flere land fortsetter som vi ser. 2014, och så sista året vi har data för förlöpig, så ser vi att det har skett en betydlig utveckling. Flera, bland annat asiatiska land, utvecklar raskt sin FoU-aktivitet. Men vi ser också att Sverige fortsatt är stora. Så tre poäng med att visa detta. Det har varit en stor utveckling i många land. Två, Sverige har hög aktivitet och har haft det länge. Betydligt högre än många andra land. Men för det tredje, också andra nordiska länder vektlägger forskningsaktivitet, alltså FoU, högt. Vi är kunskapsnationer och samlat sett kan vi se att utgör Norden nästan en stor makt inom FoU-aktivitet. Det behöver vi utnyttja. Så till en figur som visar FoU eller som illustrerar FoU-finansiering i Norden. Etter utførende sektor, og her kommer det program, det poenget som jeg var inne på i stad, ganske godt fram. Hvis vi ser på Sverige, så ligger jo Sverige særlig høyt når det gjelder andel av FoU som foregår i foretakssektoren. I Norge er dette betydelig lavere, men her ser vi at universitet- og høyskolesektoren ligger høyt, og også statlig sektor. Vi kan gå ett skritt ända längre in i tallene. Detta är mer ett exempel för att visa tillgänglig statistik som visar då FoU i näringslivet i Norge i någon utvalda prioriterade områden. Och vi ser ju här att petroleumsforskning fortsatt är har betydlig vikt, men det är en dreining mot större vikt på klima, miljö och grön omställning också i norsk näringsliv. Det kan vara en övergång till nästa tema. Fagliga prioriteringar. Som vi ser är det ju betydligt likhetstreck mellan Sverige och Norge när det gäller
de faglige prioriteringer for forskning som er beskrevet i proposisjonen og i den norske langtidsplanen for forskning. Og disse har jo blitt utmerket presentert av Mathilde Ernkrantz nå nettopp. Og dette er også prioriteringer vi finner i EU, i Horisont Europa. Og det er jo ikke tilfeldig, for likhetene understrekes også i proposisjonen, og det er lett å se at både norsk og svensk forskningspolitikk er knyttet til EUs forskningspolitikk. Så en liten ting da, eller kanskje ikke så lite heller, noe som er nytt i Horisont Europa, og det er jo denne vekten på missions. Hva er dette? Og hvordan skal vi oversette begrepet? Vi har foreslått målrettede samfunnsutfordringer, og NIFU har sett nærmere på dette og skrevet et notat som dere kan klikke og lese mer om. EUs forskningspolitikk. Så synes jeg det interessant at i proposisjonen er opptatt av en ting er å identifisere våre tids samfunnsutfordringer, men noe annet er jo å forutse morgendagens utfordringer og hva som vil kunne løse disse. Å forberede seg på det uforutsette er jo et tankesett som ofte har vært knyttet til det militære og mer militær strategi, men absolutt kan være relevant også for andre samfunnsområder og for forskningspolitikken. Og da kommer vi inn på flere forskningspolitiske problemstillinger. Jeg skal gå raskt innom tre problemstillinger her. Og det første handler om rekruttering til forskning. Hvordan skal vi sikre god rekruttering og gode karriereveier, likestilling og mangfold i akademia eller i forskningen? Det er en prioritet som vi også deler i Norge. Det norske kunnskapsdepartementet arbeider nå med en ny strategi for forskerrekruttering og karriereveier i forskning. Og her er tema om mangfold og hva som kan gjøres for å redusere ulike typer barriere og bidra til at akademia og forskersamfunnet i større grad speiler samfunnet, et viktig tema. Så ser vi også at tema kjønnsfordeling og likestilling og kvinner i forskning er ikke nytt. Denne forsiden fra forskningspolitikk er fra 1987, og det begynner å bli noen år siden. NIFU produserer årlig statistikk om kvinner i forskning, om likestilling og mangfold. Jeg har lagt inn et par lenker til mer informasjon om dette. Så neste tema, og det handler om kvalitet, excellence. Proposisjonen har et uttrykt mål om å verne om den frie forskningen, øke kvaliteten og øke grunnfinansieringen til universitet- og høyskolesektoren. Og det er interessant å ha likhetstrekk med forskningspolitikken i Norge på disse områdene. Her er grunnfinansieringen til universitetene høy, høyere enn den er i Sverige i dag. Og vektleggingen av den frie forskningen og øke finansieringen til UH kan jo også ses på som en politikk rettet mot nettopp dette å forberede seg på å løse morgendagens utfordringer. En annen litt interessant likhetstrekk med forskningspolitikken i Norge er vektleggingen av eksellenssentrum. Vi har en lignende ordning i Norge, Senteret for fremragende forskning, SFF. Og NIFU har hatt ansvar for evalueringen av denne ordningen. Jeg har lagt inn lenke til den, som altså konkluderer med at Senteret for fremragende forskning, denne ordningen, løfter norsk forskning. Så dette har altså vært en meget vellykket strategi for å øke kvaliteten på forskning i Norge. Så inneholder også proposisjonen noen konkrete planer om å opprette et nytt universitet i Mälardalen, som vi akkurat var innom i diskusjonen også. Og uten å gå inn på dette temaet i detalj, så har jeg lyst til å raskt bare nevne lignende tendenser i universitet- og høyskolesektoren, også i Norge de senere årene. Her har antall høyskoler blitt kraftig redusert. De har enten fusjonert med universiteter, eller gjort som planene er for Mälardalen, og gått fra å være en høyskole til å bli akkreditert som universitet. Så fra 2004 så har altså antall universiteter i Norge mer enn doblet seg. Det har gått fra 4 til 10 universiteter, mens antall høyskoler har blitt kraftig redusert. Per i dag er det kun 5 høyskoler igjen. NIFU har gjort mange studier av
och mycket forskning på fusioner i högre utbildning, så jag har satt en länk till denna forskningen också. Då ska jag närma mig slutet, men först kommer inom ett tredje tema. Och det är tema vad är effekterna av forskning och hur ska vi måla detta? Det brukas ju mycket resurser på forskning i Sverige och också i de andra nordiska länderna. Och ett stort spørsmål i denna sammanhangen är ju vad får samhället igen för alla dessa resurserna? Och hur ska vi måla detta och vilka begrepp brukas? På svensk i Sverige är ju begreppet samverkan svårt centralt. Det är ett begrepp vi inte har helt på samma måte i de andra nordiska länderna. På dansk snackar man gärna om gavn, på norsk samhällseffekter eller nytta av forskning. Och så är det ju det engelska ordet impact, det vinner också fram på norsk, särskilt efter att Norges forskningsråd de sista åren har inkluderat dokumentation och värdering av impact och impact case i fagevalueringer och evalueringen av de samhällsvetenskapliga forskningsinstituten. Så syns det, ja, det är intressant med begreppet samverkan, att det är kanske särskilt knyttet till att försöka måla eller förstå hur forskning utvecklas i samspel med de som har bruk för forskningen, alltså hur och hur forskningen blir tagit i bruk. Så större vikt på själva forskningsprocessen än kun på resultaten av forskning. Så här kommer vi in på detta med formativ evaluering. Det är kanske större vikt på det än den rent summativa evalueringen. Kanske är det också knyttet till relevansbegreppet. Vi diskuterar också detta vid NIFU och vi har också ett forskningscenter vid NIFU som särskilt ser på forskningskvalitet och impact effekter av forskning. Så helt till slut. Ja. Tusen tack, Vibeke. Jag tror vi gör så att vi bjuder in alla talare här och så under tiden som alla kommer in så har jag en fråga till dig. Vad har du för reflektioner när du lyssnar till Sveriges forsknings- och innovationsminister och vår forskningspolitik utifrån ditt perspektiv? Ja, det är ju mycket av det jag har varit inne på i presentationen. Att det är ju någon tendenser i den svenska forsknings- eller denna propositionen som kan kanske gå lite i riktning av situationen i Norge med höj grundfinansiering till universiteten för exempel och vektläggningen av den fria forskningen. Och så som jag var inne på också detta med excellenscentrum syns jag är väldigt intressant. Jag förstår det slik att det har haft någon slika ordningar tidigare, men att detta nu blir genomfört eller styrket. Och så syns jag det är intressant det som blir trukket fram som indikatorer på hur gott är det forskningen når fram och kvalitet på forskning. Detta med att citeringarna, alltså hur mycket blir svensk forskning citerat sammanlignet med andra, det ligger mer på snitt. Mens när man ser på resursbruk så ligger ju Sverige betydligt över genomsnittet i EU och OECD. Vibeke, du sa här att i Norge så försöker man mäta impact och hur forskning kan nyttiggöras på olika sätt. Skulle du säga att är det en större prioritering som du uppfattar i Norge än exempelvis i Sverige då, att ta reda på vilken effekt man får för satsade medel, eller? Ja, det vill jag vara försiktig med att säga, att det är en större prioritering. Också i Norge har vi betydliga diskussioner både av hur mycket eller hur lite resurser kanske som brukas på att evaluera forskningssystemet och forska på forskning. Det är alltså hvis man skulle sammanligna med hur mycket som brukas på skoletiltak och forskning på andra delar av utbildningssystemet så är det relativt lite som brukas på själva forskningssystemet. Och särskilt när vi ser på hur mycket pengar, hur mycket resurser som går till forskning. Men också har det varit en, och det pågår en stor diskussion om värderingsformer och värderingsprocesserna. Alltså vad ska till för att uppnå finansiering från forskningsrådet? Det är också en stor diskussion om hur detta görs. Tusen tack, Vibeke. Jag tänkte att vi ska släppa in våra två tillkommande personer till samtalet. Varmt välkommen ska vi säga till Hans Ellegren som då är professor i evolutionsbiologi vid Uppsala universitet samt vice preses i Kungliga Vetenskapsakademin och ordförande i dess forskningspolitiska kommitté.
Välkommen också till Erik Renström som är nytillträdd rektor vid Lunds universitet. Jag tänkte bara höra med dig Erik om du har någon så här övergripande kommentar kring forskningspropositionen. Ja, men absolut. Tack så hemskt mycket för inbjudan till det här otroligt intressanta seminariet. Till att börja med så måste man ju säga att universitets- och högskolesektorn måste ju vara väldigt tacksam för att forskning ses som något viktigt i Sverige, som något som är nödvändigt för att möta de stora samhällsutmaningarna. Och det ska vi inte glömma, det är grundtonen i det jag kommer att säga. Och att det här är viktigt för att skapa en hållbar utveckling. Något som är speciellt viktigt tror jag när man tänker på de här ambitionerna, att grunden har lagts av den nyfikenhetsstyrda forskningen och nu läggs det som vi ser det ett raster ovanpå där man i ökad grad vill se tvärvetenskapliga engagemang. Och det här måste man komma ihåg att det kräver sina speciella förutsättningar. Det krävs naturligtvis resurser, men framförallt tid för att komma fram om man ska få högkvalitativ tvärvetenskaplig forskning. Något vi är väldigt tacksamma för är att man inser vikten av att satsa på forskningsinfrastruktur. För det är så att framstegen inom många områden i allt högre grad bygger på modern och dyr infrastruktur. Vi ser också den formuleringen av samverkansuppdraget i högskolelagen som föreslås. Har vi inga problem med, vi tycker det är en rimlig hållning att man betonar det bilaterala där. Och det vill vi gärna jobba vidare med. Sen kommer vi till det vi saknar. Det är ju basanslaget och det är, jag tycker det är intressant att höra det norska perspektivet. Men jag vill också sätta det i relation till vissa andra ambitioner som politiken har på högskolesektorn. Det med de trygga karriärvägarna och jämställdhet. Vi blir allt mer beroende av extern bidragsfinansiering för att bedriva vår forskning. Och utvecklingen går mer och mer åt det hållet. Och det innebär att det blir allt svårare att verkligen göra verkstad av de önskemål som vi också håller med om. Att det är viktigt att vi har attraktiva karriärvägar. Men i praktiken blir det svårare och svårare. Och det är en balans. Jag tillhör inte de som tror att vägen till nirvana går genom 100% basanslag, utan jag tror det är något väldigt bra vi har i Sverige, att vi har en blandning av olika finansieringsformer. Men någonstans finns optimum och jag tror att vi inte ligger riktigt där idag. En annan sak är de strategiska forskningsområdena där det inte finns speciellt mycket vägledning i forskningspropositionen. Det här är en stor satsning som har gått länge och följts upp med lång uppföljningstid och det är synd att man inte har kunnat sätta ner foten. Sen är det en sak, man betonar ofta att Sverige är en kunskapsnation och ska förbli en ledande kunskapsnation. Men om man tittar på de satsningarna som finns i propositionen så är det relativt få som har som uttalat mål att uppnå internationell excellens. Och vill man verkligen någonting med det så måste det vara riktade insatser just åt den med det syftet. Vi ser också att det är väldigt bra att man ser över det statliga forskningsfinansieringssystemet med de olika råden och inte minst att de olika råden får en tydligare samordning och talar ett gemensamt språk. När forskningsrådens resurser ökar, vilket ju i stor grad sker nu, så är det väldigt viktigt att det sker med hög legitimitet. Då kommer högskolesektorn att acceptera det. Och det gäller inte minst förslaget om profilområden som vi i grunden tycker är bra. Det är verkligen rätt steg att gå. Men processens legitimitet blir helt avgörande och det är viktigt att man har en nära dialog med universitets- och högskolesektorn när man utarbetar kriterierna, ansökningshandlingar och hur de ska utvärderas. Bedömarpanelens trovärdighet är essentiell om det här ska flyga. Och jag stoppar där. Tack. Tusen tack Erik. Vi ska släppa in Hans också. Välkommen Hans. Har du några tankar kring forskningspropositionen?
Tack så mycket och tack för inbjudan. Ja, jag ska säga först, från Vetenskapsakademins sida så är ju vi en helt oberoende organisation. Vi har ett antal aktörer här, vi har universiteten, vi har myndigheter, vi har näringsliv och alla de är intresseorganisationer på ett eller annat sätt. Vi ser till landets och vetenskapens bästa och det är utgångspunkten i vår argumentation. Och vi tycker att den här propositionen är bra. För ministern har lyckats få fram medel i en väldigt svår ekonomisk situation. Vi står inför en kris just nu i landet. Och trots det så har propositionen tillfört mycket medel till sektorn. Och vi tycker det är bra att Vetenskapsrådet används för att fördela en stor del av de här medlen. Vi har stort förtroende i princip för Vetenskapsrådet som en kvalitetsförsäkring om forskningen. För att inte göra det här så långt nu ska jag bara ta upp en sak som vi är fundersamma kring. Och det gäller lite speciell vinkel på det här med den akademiska friheten. Om man lyfter blicken lite grann så är det faktiskt så att en trend under de senaste decennierna har varit att staten vill öka styrningen av anslagen till svensk forskning. Och den här propositionen slår ett sorts rekord i det avseendet. Om man tittar på budgettabellerna till forskningsråden så är det 42 stycken specifika och ofta smala områden som regeringen talar om att svenska forskare ska ägna sig åt. Och det här är ju, kan man säga, går stick i stäv med en sorts akademisk frihet. Och jag har då en fråga till ministern kring de här specifika satsningarna. Är det så att riktade satsningar bygger på att det finns evidens för att den typen av medelstilldelning ger bättre resultat än forskning i öppen konkurrens? Är det så att det bygger på en tro att det förhåller sig så? Eller bygger det på helt andra skäl? Det är den fråga jag vill rikta till ministern. Ja, tusen tack Hans. Matilda, du kan väl få ta den nu på en gång. Min tur. Tack för kommentarerna både från Erik Renström och Hans Ellegren. Det är ju som ni förstår att det här är ju, ja, men som jag inledde med att säga, det här är en forsknings- och innovationsproposition som är lagd till Sveriges riksdag där många avvägningar och många avvägningar har behövts göras. Jag är som sagt väldigt stolt över det som blev propositionen som är lagd till riksdagen. Jag tycker att vi klarade av att fånga in många av de önskemål som fanns på den här propositionen och ni har ju lyft några av dem. Vi stärker forskningsfinansieringen, ökar med 10%. Jag såg att jag fick en fråga här i chatten från en tidigare forskningsminister om han tyckte att det var en tillräcklig ökning. Jag är väldigt stolt för de pengar vi klarar av att gemensamt lägga in i svensk forskning och innovation i den tid vi är i nu. Men jag hoppas också att jag förmedlar väldigt starkt hur viktigt vi tycker att forskning och innovation är för att vi ska klara av att möta breda samhällsutmaningar men också fortsätta att utveckla vårt land och oss själva med just mer kunskap. Så det vore väl, som forskningsminister är man väl aldrig nöjd med. Man kan väl alltid se mer områden som man skulle kunna lägga ytterligare insatser på när det gäller forskning och innovation. Men som sagt, jag är stolt över det vi har klart att få fram. Och som sagt att ni ser positivt på den grundton och mycket av det som vi lägger fram här. Erik lyfter också satsningen som vi gör på forskningsinfrastruktur. Det har ju också, jag sa inte så mycket inledningsvis, men det är ju också en stor satsning som vi gör den här gången och som många saknade i den forskningsproposition som lades fram. Och det här är för mig viktigt, en viktig del i att också peka på att vi både står för bredd och djup. Ska vi ha den allra bästa forskningen, då måste man också ha tillgång till den allra bästa infrastrukturen för våra forskare. Så det är ju ett sätt, tycker jag, att bygga forskningens kvalitet starkare, men också ge oss internationell lyskraft som kan locka andra till vårt land. Och då ska jag försöka säga någonting om det som Hans Elvin säger. Alltså, så här är det ju, att jag tycker att vi måste vara liksom lite måna om hur vi lägger orden. Alltså, Sverige har en väldigt hög grad av självbestämmande om hur verksamhet ska läggas upp och hur resurser ska användas i vårt forskarsamhälle.
Det gäller fortsatt. Det är en princip som absolut ska värnas. Men samtidigt, så, inte minst när det gäller universitet och högskolor, så har man ju också ett viktigt samhällsuppdrag. Och då tycker jag att också medborgare har rätt att förvänta sig att de stora resurser som vi avsätter på universitet och högskolor, i det här fallet forskning, att det används väl. Och jag ser det också som att den styrning som finns här, det är inte en ny styrning, utan det är mer, kanske en mer ändamålsenlig styrning. Åtminstone om man tittar på det som har varit identifierade områden som jämställdhet, kompetensförsörjning, samverkan exempelvis. Det är ju sånt som vi har jobbat med under en lång tid för att bygga kvalitet, för att bygga forskningen starkare. Och det kommer vi fortsätta göra, men man behöver ju anpassa den också så att den blir mer ändamålsenlig. I det här fallet är många gånger mer lärosätesspecifik. Och det är samma sak när det gäller forskningen. Här identifierar vi ett antal, vi lägger fram ett antal områden i breda nationella forskningsprogram som är långsiktiga. Finansiering finns för de kommande 4 åren, men de är ju tänkt att de ska vara 10-åriga eller mer. Och där man ska ta fram en strategisk forskningsagenda, och det gör man ju ifrån forskningsråd, ifrån övriga forskarsamhället, ifrån civilsamhället, ifrån näringslivet, för att man ska få, för att man just ska kunna, ska, att man ska faktiskt, att det faktiskt i grunden handlar om att det är forskarna och forskningen själva som identifierar de problem som man ska kunna lösa. Och här finns det ju möjligheter till både grundforskning och mer tillämpad forskning. Och jag vill också säga att min bild är ju att vi är väldigt, väldigt rädda om de forskningspengar som vi gemensamt investerar i svensk forskning. Både de som kommer från det offentliga, men också det som kommer ifrån näringslivet. Och att det är, sen har vi olika modeller för hur vi säkerställer kvaliteten och att vi använder pengarna rätt. Vi har Vetenskapsrådet och det sättet som man fördelar pengar via de strukturerna. Och så har vi lärosätena. Men jag har hittills inte mött något lärosäte som har sagt att man inte har en väldigt, väldigt stark omsorg om att man ska finansiera forskning av absolut bästa kvalitet. Och också där har vi insatser för att se till att det faktiskt är så. Så att det blev ett långt Matilda. Svar. Men, ja, ett långt ja. Svar, men det här är bredd och djup. Det är det vi ska ha, tycker jag. Och det är det den här propositionen står för. Matilda, tiden håller tyvärr på att rinna ut. Vi har bara 5 minuter kvar och vi har jättemånga frågor. Så att, jag skulle gärna vilja hänga med så många som möjligt. Ja, precis. Men vi kan ta några här och så får du jättegärna svara kort. Vi fick en fråga från Marika Hedin här som undrar då, lite relaterat till det du sa. Hur har liksom inventeringen av redan existerad forskning hanterats i relation till de många riktade satsningarna? Har forskningsbehovet fått styra? Lite grann inne på de här utmaningarna. Nej, men som jag sa, de här samhällsutmaningarna som vi identifierar här, dels är det utmaningar som vi bygger vidare på, som redan fanns identifierade i tidigare forskningspolitiska propositioner. Miljö- och klimatutmaningen exempelvis, det är ju inget nytt som vi har kommit på nu, utan det är ju någonting som vi har adresserat sedan tidigare och fortsätter att göra. Men sen är det ju också, som jag sa inledningsvis, det här är ju inte, vi är ju inte ensamma om att se de här utmaningarna. OECD gör liknande bedömningar. Vi kan ju se inom Europa, Horisont Europa är ju mycket av det här där det överensstämmer. Så att det är framförallt så som vi har jobbat. Och som sagt, vi har fått hundratals inspel från alla er, många av er här som finns här, kloka. Och det har arbetats med i innovationsrådet, i forskningsberedningen, i hela regeringen. Det är verkligen ett gediget arbete som är gjort för att försöka få den balans som vi behöver. En fråga här från Lars Engvall också som undrar om Akademiska Hus ska sluta leverera in sina vinster till statskassan. Att staten ger med ena handen och tar med andra.
tankar? Akademiska Hus är ju ett statligt bolag och lyder ju under den bolagsstyrningen. Min bild är att Akademiska Hus, inte minst under den ledning som nu sitter med vd Kerstin men också med Anitra Sten som ordförande, här har man gjort ett enormt jobb under många, många år nu för att se till så att relationer och uppdraget som Akademiska Hus har när det gäller universitet och högskolor och lokalerna, att det ska fungera på allra bästa sätt. Sen är det ju så att det ser olika ut i landet. Det beror ju också på vad man har, också beror på vad man har för önskemål kanske från universitet och lärosäten, men också hur det ser ut, vad det är man ska bygga, på vilken mark är det man ska bygga. Det är klart att det är dyrare i innerstan i Stockholm, men vad det kanske är i omkring, nu chansar jag bara, i omkring Borås högskola, jag vet inte. Men alltså det ser ju olika ut och det påverkar ju också hur Akademiska Hus kan bidra. Men jag tycker att man har gjort ett mycket medvetet och strategiskt arbete. Det är också min bild när jag möter lärosätena runt om i landet och lärosätesledningarna, att även om det finns fortfarande utmaningar att jobba med, så den stora bilden är att det fungerar mycket, mycket bättre nu än vad det har gjort sedan tidigare. Sen ska vi väl också säga att det är ju så här vi gör. Vinsterna som vi tar in från våra statliga bolag, de försöker vi ju använda klokt, kanske till att finansiera högre utbildning eller forskning. Eller en anständig sjukförsäkring eller vad det nu kan vara. Sen är det ju inte riktigt alla statliga bolag som går med vinst, så ibland får man ju peta in lite pengar där också. Ja. Mm. Tack. Hans, vi har gett lite tid, men du har en fråga. Jag följer upp då det här med Akademiska Hus. I propositionen så föreslås det ett tillskott på 13 miljarder kronor under de kommande 4 åren. Under samma tidsperiod så kommer vinstuttaget som staten kan göra från Akademiska Hus vara ungefär lika stort. Så med det som man ger med ena handen tar man ungefär tillbaka lika mycket med andra handen, så att nettotillskottet är ju noll i så fall till sektorn under den här perioden. Och då läggs de här pengarna i statsbudgeten, och utgiftsområde 16 som är högre utbildning och forskning har stått för mindre än 10% av statsbudgeten. Och det innebär att även om pengarna läggs tillbaka så är det en liten andel av de här pengarna som kommer sektorn till godo. Så min fråga är, kan ministern tänka sig att sänka vinstkravet som Akademiska Hus har i sin monopolsituation? Superkort, Matilda. De statliga bolagen hanteras ju samlat som statliga bolag. Och det här är det som gäller för Akademiska Hus just nu. Jag har inte några andra besked att lämna om detta i detta läget. Men jag vill återigen understryka att det kan ju låta som en fantastisk affär så länge Akademiska Hus kan ge tillbaka pengar till statskassan, att man skulle tycka att det skulle vara ett kommunicerande kärl rakt tillbaka till den sektor som man verkar inom. Jag är inte så säker på att vi skulle tycka lika om när det gäller till exempel SAS eller andra bolag som har lite större bekymmer nu, om det per automatik skulle innebära stora neddragningar. Utan det finns ju ändå någon sorts idé om att vi använder vinsterna från våra statliga bolag till statskassan och försöker klokt i samarbete, ofta eller alltid ska jag nog vilja säga, flera partier på ett sätt som bidrar till samhället som helhet. Tack Matilda, nu är faktiskt tiden slut, men jag tänker en sista fråga som jag vet att många funderar kring och som du lyfte i din presentation. Det handlar om utmaningen om kompetensförsörjning och arbetsliv. Det här lagändringen som ni gör för att förtydliga lärosätenas ansvar för det livslånga lärandet. Där undrar jag bara superkort, vad innebär ett sådant förtydligande i praktiken? Jag tänker just där finansieringen av det, vem ska stå för den och hur pass... vilken roll har liksom lärosäten att anpassa sitt kursutbud och så vidare? Men just finansieringen av det livslånga lärandet, någon tanke kring det? Nej, men alla högskolor och universitet ska ju följa högskolelagen. Och om vi nu gör ett förtydligande om livslånga lärandet så kommer ju det per automatik innebära
åtaganden eller åtaganden, men innebär att universitet och högskolor också känner att det här är, ja, är en prioriterad fråga. Sen är det ju också så att vi har ju redan gjort en del förändringar när det gäller finansieringen. Det finns ett speciellt anslag för finansiering av livslångt lärande som universitet och högskolor har att använda på ett lite annat sätt än där man liksom ska räkna hem att varje student har avslutat sin utbildning eller tagit sin examen, vad man nu ska säga. Och det är ju för att det ska underlätta för att kunna bidra med korta kurser för redan yrkesverksamma och annat. För det vet vi ju att det kanske inte alltid är så att man i det där livslånga lärandet är kvar hela vägen och tar alla poäng, utan man tar det man behöver och sen är man igång på arbetsmarknaden igen. Mm. Så det finns naturligtvis, det finns ju kopplingar här emellan, annars så får man det ju inte att fungera fullt ut. Nej. Erik, superkort, är det tydligt i praktiken vad som avses? Nej, och det är en jättesvår fråga. Jag satt just igår och diskuterade det väldigt mycket. Man kan verkligen fråga sig om det är ändamålsenligt att universitet och högskolor ska ansvara för allt det. Vi är fler som behöver fundera igenom och hitta olika parter som gör det bästa jobbet. SNS får helt enkelt ta vidare den frågan till andra möten. Jättemånga frågor, vi kommer inte hinna svara på allt. Jag vill passa på att tacka er för ett jätteintressant samtal. Tiden har gått ut. Tusen tack Vibeke, Matilda, Erik, Hans för att ni deltog här idag. Hoppas ni får en fin dag. Och tack till alla er som medverkade i publiken och var aktiva och ställde frågor. Imorgon anordnar SNS ett möte om luftkvalitet, barns hälsa och trängselskatter. Då medverkar bland annat Daniel Heldén som är trafikborgarråd här i Stockholms stad. Så att ni kan läsa mer om det på vår hemsida och kommande möten. Hoppas ni får en jättefin dag allihopa. Så ses och hörs vi. Tack så mycket. Tack.